Unga fru Marianne har svårt att komma till rätta på gården. Min hustru är klen och hon är inte van. Och så är det inte mer med det. Fru, det är besök. En herr Sandell. Ska vi enas om att han är en vacker karl? Antydningar och stämningar förför men förvirrar. Det är märkligt vad ni känner honom lite. Då blir han arg så då tar han aldrig det som. Andra delen av Fru Marianne, måndag i ettan. Varje måndag i programmet Mat kan ni klämma i handen. Jag lagar mat utan krusiduller som alla kan göra. Missa inte Mat i ettan måndagar 21.30. Packat och klart till Malta, ön med taggig charm. Shopping och publiv lockar i Dublin. Sverigeresan trampar vidare i Dalarna. Hej och välkomna till Packat och klart. Som ikväll befinner sig vid Sveriges sjunde största sjö, nämligen Siljan. Om en liten stund så ska vi fortsätta vår Sverigeresa och alltså cykla runt hela denna sjö. Men först ska vi besöka en liten ö i Medelhavet. Som kanske inte har beskrivits som den allra vackraste i Medelhavet, men som ändå har en hel del att erbjuda och som lockar massor av resenärer varje år. Vi talar om Malta, som inte ligger så långt ifrån Syditalien och Sicilien. Och vi ska nu också besöka Maltas lilla systerö, Gozo. Välkomna till Malta, till landet som i turistbroschyrerna beskrivs som oerhört vackert. Ja, faktiskt, som rena rama paradiset. Och det kan vara svårt att förstå varför. Så här ser det ut lite överallt på Malta. Stenigt och ogästvänligt. Men det måste finnas goda skäl till att 1 miljon turister söker sig hit varje år. Kanske beror det på landets sällsynt brokiga och blodiga historia som satt tydliga spår överallt. Enorma fartyg närmade sig Malta som i skytteltrafik för att några av historiens största män skulle erövra ett land som till ytan inte är större än Köln. Men läget i Medelhavet betyder allt. Jag har tagit mig till huvudstaden Valletta, där Sankt Johns 1500-tals katedral är en självklar sevärdhet som dock inte ser särskilt märkvärdig ut från utsidan. Men inuti, inte en kvadratcentimeter utan dekoration. Här blir alla imponerade, vare sig man är historiskt intresserad eller inte. Och vissa gör allt för att kunna ta med så mycket som möjligt av katedralens överväldigande barockkonst hem från semestern.
Malta kan tyckas vara fult på ytan, eller kanske snarare rörigt, med hög puls i de trånga städerna som byggts ut så de verkar sitta ihop med varann. Men stadslivet kan ändå vara ett skäl att älska Malta. Maten är ett annat. Det är ofta väldigt stora portioner när man äter på Malta. Och som turist får man nästan räkna med att gå upp åtminstone ett par kilo under sin semester här. Yes, it is. And some little cottage for Natalie. Efter en god måltid har Malta plötsligt blivit vackrare. Mörkret har lagt sig. Det är nu en annan sida av landet. För Malta är också en partyö för unga besökare. Vad är det bästa med Malta? Utlivet, nattlivet, guttene. Det är så otroligt bra nattliv, många bra gutter, massa flotta jenter, syns oss. Och liksom det, nej det var topp. ...300,000 personer bor på lilla Malta. Tätt, tätt, tätt. Man kan ju fråga sig varför alla hus på Malta ser ungefär likadana ut och har samma färg. Här hittar vi svaret. Den gulaktiga kalkstenen är byggnadsmaterialet som gäller på Malta. Det här är egentligen landets enda naturtillgång. Malta verkar alltså vara en ganska ful, gul, stenig, historiskt intressant partyö. Och då har vi ännu inte hunnit besöka Maltas försök till en familjevänlig nöjespark, Popeye Village. Det var här som Hollywood byggde upp en liten by 1980 för att kunna spela in filmen om Carl Alfred. Och därefter skänktes alla hus till Malta som tack för lånet av området. Det här är inte bara en massa stenar och klipplock ståendes lite huller och buller. Det är faktiskt Maltas mest intressanta plats. Hagar Kim är tempelområdet som är äldre än Egyptens pyramider från år 3000 före Kristus. Kalkstensblocken väger upp till 20 ton per styck och hur de kunde hanteras en gång i tiden en gåta. Tempelruinerna fascinerar, men det gör också Maltas busscentral. De är bulliga, högljudda, oerhört charmiga och tillverkade för åtskilliga mil sedan av British Bedford and Leyland. Det här är en rörig men kul knutpunkt för en ö med mycket bra bussförbindelser. Strandlivet är grått och kajt på Malta. Det finns faktiskt en och annan liten sandstrand även här på Malta, även om badlivet mest har en annorlunda och mer ogästvänlig prägel. Att ta sig ner i vattnet kan faktiskt göra riktigt ont i fötterna. Och ofta är såna här stegar från klipporna enda chansen. Malta som badresmål är ingen höjdare. Jag bestämmer mig för att lämna ön Malta för att ta färjan över till den lugnare och betydligt mindre ön Gozo som tillhör landet Malta. Här finns små mysiga byar för stillsamma semestrar. Nej, men om man vill vila och ta det lugnt. Koppla av. Koppla av.
Det, du har inte så mycket restauranger att välja på. Utan, du har ett par stycken och det. Man behöver inte tänka så mycket. Det är lugnt och skönt. Naturen har efter miljontals år av erosion skapat den här kalkstensbryggan, Azore Window. En plats dit turister lockas för att ta sina bästa semesterbilder. Från långt håll ser man hur citadellet reser sig ur landskapet. Idag en mysig plats för avkoppling. Men en gång i tiden handlade det mest om flykt undan krig, skräck och dramatik. På 1400-talet gömde sig hela Gozos befolkning innanför murarna för att komma undan turkarnas anfall. Numera är citadellet ett av öns mest populära turistmål. Gozo och Malta är som två skilda världar, trots att bara några kilometer skiljer dem åt. Det är lätt att känna sig lite vilsen, för det som först verkar vara ganska fult och lite otrevligt har ändå sin charm och elegans. Malta är både trivsamt och tackigt. En veckas resa till Malta med del i dubbelrum på mellanklasshotell kostar nu i maj cirka 4 000 kronor. Färjan till Gozo kostar tur och retur 38 kronor per person. Niklas rekommenderade maten på Malta och en trerätters middag med vin kostar cirka 250 kronor. Ja, då ska vi fortsätta Packat och klart Sverigeresa där vi rör oss allt längre norrut i landet och där vi aktiverar oss på olika sätt. Då har vi kommit till Dalarna och sjön Siljan och här blir det nu cykling runt den 13 mil långa cykelleden som går runt hela sjön. Och Mia och hennes Saga, de startade vid det berömda målet i Mora. Att cykla runt Siljan är kanske inte så vanligt, trots att det finns cykelleder runt sjön. Men det är just det som jag och min kompanjon Saga ska göra. Cykla runt Siljan, Sveriges sjunde största sjö, på ett par dagar. Första stopp på turen blir Nusnäs, känd för sin storproduktion av dalahästar. Men att hästen skulle bli en symbol för Sverige kunde nog ingen av traktens möbelsnickare ana när de började tillverka den lilla hästen som en biprodukt på 1700-talet. Det är det andra hästen har gjort. Det är inga problem att hitta något att göra efter cykellederna. Tvärtom så är det svårt att välja. Vid varje krön och ny kurva dyker något nytt och intressant upp. Både för mig och Saga. Karl Tövåsens fäbod är en av många fäbodar man kan besöka runt Siljan. Men det som gör just den här unik är att den aldrig varit ur bruk sedan 1600-talet. Och än idag kan man på nära håll få en inblick i hur livet levs på en fäbod. Snart. Smöret tjänas, tvättas, kavlas och ostar vänds. Men ljuvligast är att stå i lukten som påminner om smörkola när mesmöret kokas över elden. Från fäboden tar vi oss till Rättviks höjder och ett litet hotell. Lagom är tid för att jag ska hinna duscha och byta om inför kvällen. Mm.
Siljansbygd är en kokare av tradition och historia inom musiken. Vill man uppleva den på pampigt sätt så kan man besöka arenan som skapats i ett kalkbrott. Dalhalla har blivit en spelplats för musik och kanske främst operor då platsen bjuder på en vacker akustik. Ja, jag erkänner. Jag har fuskat lite. Jag har ställt cykeln vid hotellet i Rättvik och så har tagit bussen hit. Men det tycker jag att jag är värd. Nästa morgon ger vi oss av tidigt, men först proviantstopp på Rättviks tunnbrödbageri. Och tunnbrödet har, som så mycket annat i den här bygden, en gammal tradition. Det har ju funnits här i alla större gårdar. Med någon sån här självaktning så har man haft sin egen bagarstuga att baka. Så att det har funnits ganska länge. Men det här bageri, det började Melker Mor-Nils med 1958 redan. Och det 53-åriga receptet är detsamma än idag. Skillnaden är bara den att ägarna byts ut under åren som gått. Siljansbygden är speciell, inte bara för den koncentrerade kulturhistoria som den ruvar på, utan kanske mest av allt för den vackra naturen, vilket man ser och kan uppleva lätt på cykel, inte minst i Tällberg. Fördel, det beror på hur man ser det, är alla grusvägar längs leden. Med rätt cykel är det inga problem med grus. Och för Sagas del är ombytet från asfalt perfekt. Inga tassar mår bra av hårt underlag. Uppförsbackar däremot vet jag inte för vem de är bra. De är många och långa, speciellt till fiket Buffis Anna i Siljansnäs. Absolut, den värsta backe jag har varit med om i hela mitt liv. Faktiskt lite av en sjuk. Men det ska vara värt utsikten. Den som gillar att leta efter gamla saker och fynda på loppis har mycket att stå i kring Siljan. För här är det tätt mellan loppisladorna. Sträckan tillbaka till Mora går över Sollerön och här är naturen vacker. För den som planerar att cykla leden är tipset att ha gott om tid. Tid till kultur, hantverk, musik, djur och inte minst naturen. Och så tar ju cyklandet sin tid. Nu stannar vi. Ja, nu förstår jag alla Vasaloppsåkare som kommer hit till Mora. Det är faktiskt ett riktigt skön känsla att få se målgången. Då är man liksom färdig. Jag säger det så. Cykelleden Siljan runt är cirka 13 mil lång. Att hyra en cykel i 3 dagar kostar 250 kronor.
Bland sommarens stora evenemang på Dalhalla så märks operafestivalen den 9-18 augusti. Då spelas bland annat Verdis La Traviata. Biljettpriset varierar från 210 till 490 kronor. Om ni tänker på Irland, då kanske ni har bilden av mörkt öl, folkmusik, dans, vacker natur framför er. Men jag ska nu visa en riktig irländsk matspecialitet. Potatisen. Och varför det är så, det ska ni snart få veta nu när Micke Leinegard ska ta er med till den här myllrande staden Dublin på Irland. Myternas, sagornas och sångernas ö simmar just nu i pengar. Det en gång så fattiga Dublin är den snabbast växande huvudstaden i Europa. Och utbudet är större än någonsin. Men det är klart, de gamla klassikerna, whisky, ölet, är fortfarande bara de värda ett besök. Dessutom ytterligare en typisk irländsk ingrediens som ofta glöms bort i turistbroschyrerna. Irland är ju till stor del känt för den stora svälten på 1800-talet när potatisskördarna slog fel. Och de kan sin potatis, det är som att de vårdar den ömt nu när det går bra. För även om maten här är ungefär lika, vi ska vara snälla och säga halvdan som i England, så kan de göra potatis i alla dess former. Och naturligtvis folkmusiken. Om man nu är intresserad av irländsk folkdans så i folkmusikmuseet i Smithfield så finns det till och med ett sånt där övningsgolv där man kan se hur man gör. Lysande. Tar Regent Street och Oxford Street, de två shoppinggatorna i London, och slår ihop dem till en liten gata så blir det Grafton Street i Dublin. Det är trevligare, det vågar jag lova. Samma saker finns här, det är billigare. Så det är väl kul att göra något som inte alla andra gör. Ja, faktum är att Dublin har börjat slåss med London om shoppingturisterna. Butikerna anstränger sig till det yttersta för att vara fräckast och fräschast. Och det kan vara billigt. En skjorta för 100 spänn och ett par kostymbyxor för lika lite. Men det är förstås varken med priser eller utbud som Dublin ger sig i kast med London. Well, I think to be honest with you, Dublin itself is a smaller city. It's easier to get around. The people particularly, I think the people here are more welcoming, you know. They're really just friendly folk, you know, you get a smile, you get a hello wherever you go, so that's really important, you know. Nöjeslivet har formligen exploderat de senaste 5 åren. Det gamla nöjescentret Temple Bar känns numera lite unket, så vi går på jakt efter de nya nattklubbarna som lustigt nog ofta saknar namn. Helt enkelt för att turisterna inte ska hitta dit. If you're an Irish person, you wouldn't actually maybe go to Temple Bar because that's where everybody else goes except the Irish. So we kind of keep these bars to ourselves in a sense. But if you're lucky enough to find them, then you're actually with the kind of the Dublin people, the Irish people. So you're willing to share it with the Swedish? If they can keep it secret. De namnlösa nattklubbarna är istället uppkallade efter en adress de ligger på. Det här stället, Four Dame Lane, ligger på gatan Dame Lane i port nummer 4.
På Four Dame Lane finns det också en övervåning som innehåller ett vitt rum. Vissa kvällar är öppet för alla. Man vet aldrig vilka kvällar det är. Men det är värt att pröva. Det är söndag förmiddag och vi vandrar till fots några kilometer ut från centrum på jakt efter det oföränderliga, eller åtminstone det än så länge oförändrade Dublin. Den katolska mässan som vi passerar och en gammaldags söndagsmarknad där vi stannar till en stund. Den som gör sig omaket och går 10-15 minuter ut ur stadskärnan får ut mer av resan. Dels får man träffa de riktiga irländarna som inte anpassat sig efter turister, så kan man förmoda jag göra de stora fynden just på såna här ställen. Party packs 299. Och så, bakom nästa hörn, uppenbarar han sig plötsligt. Den oföränderlige. All day's gone. Not gonna come back. But you keep your horse? Have to keep your horse. 50 years driving. So what's your name, sir? Mr. Bodge is my name. Inspirerade av Mr. Burgess letar vi oss ut ur stadsträngseln, söderut, en dryg mil. Här brer hamnstaden Dunleary ut sig, mest känd för att författaren James Joyce hade sin skrivarlya här, i tornet, som förstås heter Joyce Tower. Och när vi ändå är på väg kan vi ju inte låta bli att ta en avstickare till miljonärsvillorna i Killiney. Här bor bland andra Formel 1-föraren Damon Hill. Men här bor framför allt. Jag kan tänka mig att det är många som är här och knackar på. Det finns lite klotter på grinden också. Pratar man om turism i Dublin så kan man inte undgå att nämna U2. Kanske världens största rockband som kommer ifrån Dublin. Och det här är Bonos, sångarens, hus. Och är det så att man har intresse och tid så kan man ju ta sig ut till Killiney och titta åtminstone på grinden till Bonos residens. En weekendresa med flyg från Stockholm till Dublin och med 3 nätter på mellanklasshotell inklusive frukost kostar 4 200 kronor. En publunch i Dublin kostar cirka 65 kronor. Och vill man dricka den irländska nationaldrycken Guinness så kostar den 28 kronor. Och efter detta Irlands besök så ska jag bara berätta vad som kommer nästa söndag i nästa Packat och klart. Då fortsätter Mia Packat och Klarts Sverigeresa med att rida i Härjedalen. Lydia besöker Halkidiki på norra Greklands fastland. Och med Jens Lind ska ni få resa till den grandiosa kulturstaden Wien i Österrike. Så missa inte nästa Packat och klart om en vecka. Hej då!